10 hinder fel och tiden 43. Då ska vi ha in start nummer 12 på banan, Caroline Mähler från Hudiksvalls brukshundsklubb. Hon tävlar med Mitterspitz som heter Ginny. Vi önskar dem lycka till. Start nummer 13, 14 och 15 gör sig beredda. De fick en vän i slalom. Där hoppade de över tunneln. Så de blev tyvärr